Analogi. En analogi är en speciell ekvation. Det är en sådan ekvation som består av två förhållanden. Det innebär att det i princip är ett bråk på var sida om ett likhetstecken. Eller om man vill säga förhållandet med kolon. Så till exempel 2 till 8 är lika med 1 till 4. Eller om man då säger det med bråk. 2 per 8 är lika med 1 per 4. Om man säger det med kolon så brukar man tala om att där är de där två mellantermerna. Och sen är där de här två yttertermerna. Och man kollar om analogin stämmer genom att produkten av de där två yttertermerna ska vara samma som produkten av mellantermerna. Så där med mina färger där, de där två blåa gånger varandra, ska vara lika med de där två röda gånger varandra. Och vi har ju i det här fallet att 2 gånger 4 är samma sak som 8 gånger 1. Och har man valt bråkmetoden så går det också att förkorta eller förlänga bråk så att de är samma. Så har vi två åttondelar, så om vi förkortar det med två, så är det ju samma sak som en fjärdedel.